Tjena, tjena. Välkommen till Paje Micke. Idag så kommer ett litet paket här. På UPS. Stannat inte med bilen. Utanför så... Jag vet inte vad det är ens. Vi får öppna och se. Vi får se vad de finns här inne i. Okej. Vad är det här? Nu börjar här en liten ljusning här. Vad detta är. Det är nog en ny grej till affären, till kiosken. Jag tippar på att det är den nya kortläsaren vi har fått. Vi ser. Jajamän! Kolla! En ny härlig kortläsare. Jävlar vad nice. Ja. Se om det finns lite grejer i den här som man kan. Finns det i. Ja, lite böcker och grejer. Jajamän. Och laddare. Kan ju också vara bra. Men vad fan går den in? Här där. Ja, men det var nice. Det gillar jag. Ska jag prova den sen där nere och se om man kan ta det betalt med. Men, det är en annan historia. Hej på er.